Dags för Tom och Jerry att börja om på nytt. That's what friends are supposed to do, oh yeah. I storstan. Det här hotellet ska stå värd för århundradets bröllop. Har du det så krävs för att ta dig an det här jobbet. Jag glänser under press. Och en sak till. Vi har ett mysproblem. Ett vadå för något? Den där gnagaren är rök. Nästa år. Jag tänker inte låta det här hotellet ruineras av en katt och en mus. Tom och Jerry. Se hela trailern online.